Jag ska byta ut 10-potensen mot ett prefix så jag letar reda på 10-potensen här och det är 10 upphöjt till 6. Sen tittar jag i den här tabellen då, som innehåller både 10-potenser och prefix och här rekommenderar jag er att lära den här utantill för den är jättebra att ha. Och Då ser vi 10 upphöjt till 6. Det har vi här och motsvaras av prefixet stora M som betyder mega. Så här då så skriver jag lika med och så blir det 6 Och istället för det här 10 till 6 så blir det ett stort M och så det stora B. Så svaret blir alltså 6 megabyte.